Nu kommer vi göra en YouTube-kanal hur långt det går att städa. Ja, färdiga, gå! Då väljer jag den städa. Sen blir det så. Alltså shit. Det kommer då vara lång tid. Att de har ätit dem. Alltså det betyder ju att det är som helst. Det är bra. Så det är ganska mycket städ. Hänt. Alltså shit. Nu. Jag ska ta det. Inte på dansen. Lite nu där, men ni får inte se vad jag gör på. Och det är bra, nu har det gått 1 minut. Nu ska jag mysigare. Och lite här som jag bara gå. Nu är jag nervösare. Men det var igår. Men idag. Nej, jag då. Så har vi lite mysigt där och lite så. Där och lite så. Så och lite. Imorgon sista natten. Nu måste jag känna så. Det är lite mysigare. Så det måste vara lite perfekt. Nu kan man få sitta här. Och nu måste jag bara finna mig. Alltså shit. Hur lång tid alltså. Jag tar inte annat. Jag måste alltid. Alltid. Nu måste jag ta mitt bio. Ja, mitt bio. Då den här. Shit, nu har jag en bil. Jag tänkte att jag måste nu ta en väska. För de vill göra någonting så här. Jag måste nu låna. Låna på samtidigt. Det måste bli bra. Dåligt. Om det är bra. Det kommer bli bra, men då.
Toys. Hitta nya mål. Ja, nu tror jag alla några filmer. Jag går ner med 5. Ja, det kommer nu gå med alla filmer. För att det är några filmer där. Och det måste jag spela till. Det som är bra och vilken som är mindre bra. Vilken som är minst bra. Och det börjar med mamma. Vi får ta 3. Jag vill säga minst bra. Jättebra. Och minst bäst bra. Och så den här är bra. Och så kör bara och här är jättebra. Och bäst. Dum. Nu är detta termin. Jag måste sortera idag. Detta är min sista. Sen dag. Men här är bra man. Det är inte jag som har det. Det är man som. Men jag måste. Men det här var mindre. Bra. Nu är ingen mellanbra. Men nu kommer det bli mellanbra. För den här är med. Ja, okej. Den här är mellanbra. Shit. Jag får det. Bäst. Nästan bäst. Mellanbra. Mellanbra. Minst. Alla. De började komma upp. De som är minst. Bäst. Oj. Det är den. Så har vi fått 3. Då har vi samma. Här är det samma. Jag måste